om du söker plats i, då har du liksom redan inga gränser, så får man prata med dig om det. Och sen så säger du, det kan bli lite för mycket, han börjar prata om solidaritet, medmänsklighet, omtanke. Hej, Marie Skogvard heter jag. Jag står nu på Årsta torg strax utanför Stockholm. Alldeles här bakom mig så håller man just nu på och spelar in Kristdemokraternas reklamfilm inför Europaparlamentsvalet som äger rum den 7 juni. Jag tänkte att vi skulle gå och prata lite med några personer som har varit med i den här produktionen. Bland annat Ella Bolin som är Kristdemokraternas toppkandidat. Häng med! Hur kändes det? Ja, det var roligt. Det var en ganska kort scen som vi gjorde där jag hälsade på några volontärer. Men det var ganska lilla tid. Det var ganska många gånger ni fick ta om och så. Är det lätt att man liksom stelnar till och tycker att det blir svårt? Nej, jag tror att det största problemet är att det fångas upp så mycket ljud. Så att det var någon som hade för höga klackar som gick förbi och sen var det någon barnvagn som lät när de gick förbi. Så att ofta är det liksom saker runt omkring. För det är inte så mycket som vi säger här utan det mesta kommer läggas på i efterhand. Okej, och nu så är det några andra scener som ska spelas in. Ja, vi ska strax börja. Jag tror att Göran Hägglund ska vara med då också. Så jag bara tar lite mellis här och sen har jag försökt fixa att min bror hämtar min son på dagis för att jag kommer inte hinna. När räknar ni med att bli klara här? Ni har hållit på ändå sedan tidig morgon. Ja, vi har hållit på några timmar nu och det är säkert några timmar kvar skulle jag gissa. Mm. Och det känns fortfarande roligt? Det är jättekul, absolut. Mm. Vad kul, då ser vi hur det blir de nästa scenerna. Absolut. Varsågoda! Ni ska vara med som statister här på Kristdemokraternas reklamfilm. Har du varit statist någon gång tidigare? Nej, jag har aldrig varit statist vad jag vet. Känns det kul att få vara med? Ja, det känns lite spännande. Tycker du att det ska bli roligt? Vad skulle bli roligast? Vet inte. Och här träffar vi Maria. Du jobbar på Prime och har varit med och jobbat fram det här manuset. Hur känns det nu när reklamfilmsinspelningen är i full gång? Nej, men det känns jättebra. Det är jättekul att vi fick så fint väder och att Ella är så fantastisk framför kameran. Är du nervös? Ja, det är klart. Spänd på resultatet och ses sen. Nej, men det känns jättebra med produktionen och det kommer bli skitsnyggt tror jag. Vad hade du för känsla när ni satt här och skapade det här manuset och upplägget? Jo, men det var just det här att Ella skulle framförallt synas mycket i bild. Det är inte så många som vet vilken hon är, vem hon är. Att hon skulle få syras ordentligt, att man skulle få fram det här, trots att hon är ung, att få fram det här, att hon fortfarande är väldigt trygg och stark ledare. Och vad känner du att man har lyckats förmedla dig genom den här uppsättningen? Men jag tycker att hon framstår väldigt bra. Hon framstår som att hon verkligen vet vad hon talar om och vad hon vill. Och när kommer vi få se det här på tv? Det kommer de sista två veckorna före valet. Så det är alltså sista slutet av maj helt enkelt och så början av juni. Och här bakom oss så pågår inspelningarna för fullt. Exakt. Självklart innebär reklamfilmsinspelning också en massa väntan. Du ska vara med på Kristdemokraternas reklamfilmsinspelning som statist. Ja, precis. Hur kommer det sig? Jo, jag fick tillfrågan ifrån en av Kristdemokraterna igår. Och jag tyckte det var rätt trevligt, så det ställer jag gärna upp på. Har du varit statist någon gång tidigare? Ja, det har varit, men inte genom Kristdemokraterna. Ja, okej. Utan det har varit andra saker. Är du spänd inför att dina vänner och bekanta ska se det på tv? Nej, det är bara trevligt. Vad är roligast att få vara med i en reklamfilm? Att dina kompisar kan se det på tv? Ja, det är nog. Något annat som är kul? Slippa skolan. Är du också politiskt intresserad som din mamma? Absolut inte.
Ja, okej, ska vi ta ett prat också med mamma Emma Henriksson som är riksdagsledamot för Kristdemokraterna, som också ska vara med i reklamfilmen här. Hej Emma! Hallå, hallå. Hur känns det för dig då? Det känns jättebra, förutom att du lurade mig till Liljeholmen. Men när jag väl är här så känns det bra. Ja, men vad härligt. Du fick en liten åktur. Ja, det är spännande att titta på Stockholm. Är du spänd inför att Kristdemokraterna tar steget att som första parti göra reklamfilm? Ja, jag tycker det känns jättebra. Och hur tror du att det kommer få för effekt på valet? Tror du att det kommer göra ett bättre val? Ja, framförallt så hoppas jag att det kommer öka uppmärksamheten på valet. För jag tycker att man märker när man pratar med folk att det är många som inte riktigt vet att det är Europaval. Och ja, känns lite tveksamma till om man ska orka bry sig om valet. Jag tror att det här ger den uppmärksamhet som du behöver. Så du är positivt inställd till just det här nya greppet med reklamfilm? Ja, jag tycker att vi behöver ta alla tänkbara grepp för att prata med väljarna och få upp intresset för val, både Europaparlamentsvalet men de andra valen också. Och du har tagit med dig dina döttrar hit också? Ja, de tyckte att det verkade lite spännande att få vara med. Varsågoda! Tycker du att Kristdemokraterna sköter sig framför kameran? Ja, det tycker jag de gör. Jag tycker de funkar bra. Är du spänd inför resultatet att se sen eller? Jag är mer tekniker, jag ser till att det funkar tekniskt. Sen får fotografen och regissören säga så här hur resten blir. Men... Och hur går det rent tekniskt? Funkar alla saker som de ska? Det blir strålande. Då ska vi till sist också prata med Göran Hägglund som är partiledare för Kristdemokraterna och höra lite vad han tycker om den här satsningen med reklam och hur han känner sig inför inspelningen. Hallå Göran Hägglund! Hallå där! Hur känns det? Är du nervös inför inspelningen? Otroligt, jag skakar hela jag. Nej, det är jag faktiskt inte. Hur tycker du att det känns att Kristdemokraterna tar ett nytt grepp och använder sig av reklam inför Europaparlamentsvalet här? Det är väl trevligt att använda ett nytt media. Vi prövar ju på jättemånga olika sätt. Människor knackar dörr, människor håller torgmöten, människor delar ut flygblad, människor för samtal på gator och torg. Och det gäller ju att pröva lite olika metoder och sammantaget hoppas jag att det blir någonting väldigt bra i den här kampanjen. Tror man ökar intresset just genom att använda sig av tv-mediet för att människor ska gå och rösta? Ja, det är väl en av våra tankar att finnas med i ett sammanhang som är lite oväntat eftersom det ju i Sverige inte finns någon tradition av att använda tv-reklam i samband med valkampanjer. Så är ju tanken att det ska få folk att känna, aha, nu är det val igen. För vi vet ju att det är allt för många som inte vet om det. Och för andra i första hand då fastna för det budskap som vi har och tänka att det partiet är det jag ska stötta. Har du varit med i en reklamfilm tidigare? Inte vad jag kan påminna mig av den här karaktären i alla fall. Så det är första gången du ska agera här nu inför kameran eller? Ja, just det. Men jag har ju filmats förr så att det, jag tror inte skillnaden är så där väldigt stort i förhållande till andra sammanhang. Ja, vad kul. Då får vi se hur resultatet blir lite längre fram.